Varsågod, Robban. Tack. Jag är så nära in på match, men jag är oerhört nöjd och glad över först och främst 3 poäng, men också det unga mittfältet som jag tycker är en fantastisk match. Junior född 92 som har haft det lite tufft, och jag har verkligen trott på honom. Idag tycker jag att han är fantastiskt bra. Vi har Pontus Åspring som är lite sliten, och han lirar 6 matcher på ett par veckor här. Så 3 veckor då. Så det blir mycket då. Men och Jocke Lind är också som en ung kille och verkligen tar för sig. Så det är så här, tätt in på matchen så är jag mest oerhört glad och att de står upp och visar den viljan i andra halvlek. Jag tycker att Assyriska är bättre än oss i första halvlek, även om det är hyfsat jämnt. De har lite fler chanser. Vi har ett par lägen där inte vi kommer rätt igenom, tycker jag. Men i andra halvlek när vi... Ja, det är ju synd för Assyriska att det blir som det blir, just det här målet som vi får lite grann gratis idag då, och därefter kan vi spela ut ordentligt, och då är vi riktigt bra efter det målet. Så vi hade lite marginalerna med oss, tycker jag, men sen avslutar vi matchen på ett fantastiskt bra sätt. Tack så mycket, Robban. Varsågod, Rickard. Ja, ska vi säga, vi gör en första halvlek som är godkänd. När vi den var klart bättre än senaste insatsen och i Brage. Och det var en jämn match, och vi kände väl att vi skulle fortsätta med på ungefär inslagen väg. Och det gör vi inte andra halvlek. Vi gör en svag insats. Och ett mål kan komma emot, och då är det viktigt att vi är starka nog och kan vända det med både kraft och kvalitet. Och med smarta och bra byten. Och det var ju precis det som inte skedde. Vi hade varken kraften eller kvaliteten, eller för den delen synergin i det vi gör. Att vi gör någonting tillsammans. Och byterna gjorde ju ingenting ont om de som kom in. Men det vart ju nästan så att vi... Det vart mer oordning än ordning. Och det är beklagligt. Att vi inte, eller att jag inte fick bättre ordning på det, fick till det bättre. Så att det gjorde att vi varit mer öppna och fick absolut ingen, varken tryck eller balans i någonting sista 25. Så att en dålig insats analyseras och gå vidare. Tack så mycket, Rickard. Ja. Varsågod, Jocke. Rickard, jag tänkte på att ganska många gånger ni tappar bollen på helt fel ställen. Så att det är någonting som... Ja, det är klart att vi inte vill att det ska vara så. Men när det är inte så att vi inte försöker. Och när man då tappar bollen och det inte stämmer, som det inte gör för oss under andra halvlek, så blir det inte bättre av att man ryar och skäller. Det funkar inte i andra halvlek, så är det. Och det kunde alla se, och det blev en frustration på läktaren. Och står jag och viftar och far, så blir det blir inte bättre. Men det var inte bra, helt enkelt. Säger om era anfallare idag, om deras arbete? Jag vill ha dem kvar på plan, för jag tyckte ändå det är 2 bra mittbackar de möter, så det inte är helt enkelt. Men jag tyckte ändå förhållandevis okej. Och sen att när vi ändå
ligger under och jagar, så känns det mer naturligt att ha dem kvar på plan och kanske då justera med att Elvis då får gå in på kanten istället för att byta rakt av med forward. Det vart inget bra.